Hejsan allihopa! Nu är Dogge tillbaks här på kanalen. Idag så tänkte jag prata om något som många kan borde ha tyckt. Idag blir det ny, vad tycker jag? Men idag ska jag prata om något som många kan tycka är lite jobbigt ibland. Klockor och tid och sånt. Ja, jag ska ni, vad tycker jag om? Vad tycker jag om klockor? Jo, jag kan tycka det är lite större. Tiden har gått detta sommarlov nästan för fort varje dag. Vissa har det varit så här tråkigt och tiden gått så långsamt. Ja, men nu den senaste tiden innan skolan alltid börjar igen, så går tiden alldeles för snabbt. I början av sommaret gick det långsamt. Men nu mot slutet har tiden gått på så mycket. Jag fattar inte vad tiden tar vägen riktigt. Vi har liksom gått så fort alltså. Jag fattar liksom inte vad tiden tar vägen. Och vad tycker jag om klockan? Jo, jag kan tycka det är lite större. Inte alltid bra, men ibland det är bra för då kan man se mycket klockan. Men ibland rullar tiden på klockan så snabbt. Jag fattar inte vad den tiden tar vägen riktigt. Den här somlåsen på klockor har gått snabbare än skolklockor och sånt. Ja, än tiden på sommarlov. Tiden på sommarlov nu med massa klockor, tiden går så snabbt. Men sen när det är skola så går tiden på klockorna långsammare känns det som. Ja, men jag vet att det går exakt samma tid. Men det kan vara sörigt när det går så fort. När man har så kul så går det så fort. Ja, när man har tråkigt så blir det inte så kul heller. Om man har tråkigt på sommarlovet då blir det inget kul sommarlov. Men om man har roligt hela tiden på sommarlovet då går tiden för snabbt i skolan. Och det är inte heller bra. Därför gillar jag inte heller klockor. Eller snarare tiden. Klockor är bra, men tid. Sådär. Tid ibland är bra, men nu känner jag att det får gå lite långsammare. Ja, men ändå vill jag att det ska gå snabbt för snart. För jag har inte mycket att göra nu på sommarlovet. Jag vill att det ska gå långsamt, men ändå inte. Nej, ja. Men ja, jag har inte mycket att säga. Så säger jag gilla och kommentera och prenumerera och sätta på ringklockan och dela. Och kommentera vad ni tycker om klockor. Så vet jag det. Tycker ni om tid och klockor kan ni kommentera i kommentarsfältet. Ja, jag gillar inte klockor så mycket. Det kan störa mig för tiden. När man har liksom roligt så kan den rulla på fortare än vanligt. Fast det går exakt lite snabbt. Ja, kommentera vad ni tycker om klockor. Jag tycker inte om dem så mycket. Bara ibland. Ja, om man ska säga om jag tycker om det eller inte. Sådär. Då säger jag nej. Ja. Ja, men då får jag tacka för ni som tittar på videon. Gilla, kommentera på mig. Jag ska bringa en del som ni alla säger. Men om någon undrar, hur ska du kunna säga till det? Jo, då gillar jag klockor. Då gillar jag klockor. Annars är inte klockor så bra. Nej, om det är någon som kommenterar. Om det är någon som kommenterar det. Så undrar, om så vet ni det. Att klockan var, för då kan man se mycket klockan här. Ja, vi ses nästa video. Ha det bra, guys. Och nästa video är pappa kök. Hej då.